Hej! Nu när du kan hur man löser ekvationssystem grafiskt så är det dags för följande metod. Och de här två följande metoderna så går under benämningen algebraisk lösning. Algebraisk betyder egentligen bara att man ska räkna det. Och jag tog som exempel här för att visa egentligen vad det går ut på. Ett av problemen som vi hade i lådorna. Den första ekvationen så står det ju att en banan är samma sak som två apelsiner. Och i andra raden så har jag också en banan och en apelsin till vänstersidan och sen då 90 gram till höger. Men eftersom den första står att en banan är samma sak som två apelsiner så kan jag ju byta ut bananen i den andra mot de två apelsinerna. För den första påstående säger ju att de är samma. Så den här kan jag byta ut mot två apelsiner. Och då har jag fått en ny ekvation. 3 bananer är 90. Och det kan man ju lösa. Så den här, båda de här algebraiska metoderna går ut på att få ekvationerna, de två ekvationerna att bli en ekvation med bara en variabel. För det har vi hållit på ända sedan 7:an att lösa. Det vill säga en ekvation med bara en variabel. Fast vi från början alltid har ekvationssystem två ekvationer med två variabler. Ska nu alltså visa. Ett exempel, men sen ännu två stycken exempel hur ni börjar. Med det första exemplet så visar jag helt från början till slut hur man ska göra. Och det där första exemplet så står det på första raden så står det att y är lika med 3x minus 2. Det vill säga jag vet hur y ser ut. Jag har fått det att bli ensamt till vänster sidan. Insättningsmetoden går ut just på det här att fixa den ena ekvationen så att man får ena variabeln ensamt på ena sidan. Nu här, eftersom y är lika med det här, så kan jag byta ut mitt y här mot det här. Eftersom y är det, så kan jag byta ut det här y mot det här uttrycket. Att visa att man gör det ritar man en pil från vilken man sätter in. Jag sätter in den här radens påstående i den här raden. Och så kan jag göra det genom att dessutom skriva ins där på sidan istället för att skriva ut hela insätter. Då får den här andra raden bli och ser ut 5x minus. Nu har jag bytt ut mitt y mot det där. 3x minus 2. Och sen är lika med 6. Parentesen måste jag sätta dit på grund av det här minustecknet. Det skulle jag inte behövt göra om här skulle vara ett plus framför. Men på grund av minuset så blir det en parentes. För att jag inte har plus y som här står utan jag har minus y. Och sen löser vi helt som vanligt, det vill säga fixa bort parenteserna först. 5x minus framför parentesen, byta ut tecken på allting i parentesen. Så. Sen har jag två stycken likformiga termer. 5x minus 3x, det är 2x. Och nu har jag en ekvation som jag inte kan lösa något mer. Jag kan inte förenkla den, det vill säga då börjar jag göra lösa ekvationen, det vill säga med hjälp av väggen. 2x plus 2 till vänster. 2an ska jag ha bort därifrån. Så till vänster blir det 2x. Och till höger 6 minus 2, som är 4. Då har jag 2x lika med 4. Då har jag fått en term till vänster, en term till höger. Då dividerar vi med det som står framför x, alltså dividerat med 2. Till vänster x och till höger. Nu vet jag att x är lika med 2, men måste ju ändå räkna ut vad är y. Då är det egentligen inte någon skillnad i vilken ekvation man sätter in det. Men jag har ju lättast att sätta in det i den första ekvationen, för där står ju färdigt y är lika med och så vidare. Så dit är det lättast att sätta in. Men vad man gör måste man alltid skriva ner, så skriver insätter, eller förkortar det till ins, insätter att x är lika med 2 i ekvation nummer 1. Jag numrerar den första till 1. Och den andra till en 2. Man kan också skriva siffrorna där framför hur man kallar dem 1 och 2. Det vill säga nu lägger jag byta ut x i första ekvationen mot en 2. Det vill säga y är lika med 3 gånger 2 minus 2 som är lika med 6 minus 2 som är lika med 4. Nu har jag x är lika med 2, y är lika med 4. Då kan jag skriva svar. Och y är lika med 4.
Det gick ganska snabbt, jag vet. Ta fast att titta på nytt om det behövs. Sen hade jag nu två stycken exempel. Så jag tänkte visa endast hur man börjar dem. För att fortsättningen är sen lika på precis alla. Den här typen, där vi har y är lika med ett uttryck och y är lika med ett uttryck. Så det är ju bara att insätta, ingen skillnad i hur, åt vilket håll det blir samma resultat från båda. Jag vet alltså att y är 2x plus 2. Då kan jag byta ut det här y mot 2x plus 2. 2x plus 2 är lika med 5x minus 4. Det vill säga om y är det här och y är det här, då måste de ju här två vara samma sak för att det här ska kunna stämma. Nu har jag skapat en ekvation med endast en variabel. Nu är det bara att sätta igång och lösa den här med hjälp av väggar. Då får man reda på vad x är. Och efter det måste man ännu lägga in vad x blir i någon del av de här två för att få reda på vad y är. Om du inte vet hur du gör, så fråga på lektionen så hjälper jag med den. Sen kommer den andra typen. Det vill säga när man inte har klart varken x eller y ensamt till vänster. Hur man ska då göra. Det är egentligen ingen skillnad hur man börjar. Men jag tänkte visa ett sånt sätt. Om jag fixar till den nedre till exempel. Om jag får x ensamt här så får jag en annan sak visat där samtidigt. Det vill säga väggen plus y. Då får jag ju bort y från den sidan. Genom att göra så blir jag ju här med alla minustecken också. Och det är alltid lite lättare då. Så övre ekvationen gör ingenting åt. 2x plus y är lika med 7. Och den andra får jag ju x är lika med y plus 2. Nu har jag en ny ekvation där jag har x ensamt till vänster. Då kan jag byta ut x här mot det här uttrycket. För här har jag nu att x är lika med y plus 2. Då kan jag byta ut det x mot y plus 2. Sätter pilen. Nu sätter jag in den nedre ekvationen i den övre så då går pilen uppåt. Skriver insätter. Och så får jag en ny ekvation. 2. Kom ihåg, här är gånger nu så jag ska multiplicera hela det här uttrycket. För att här betyder det att jag tar två stycken av det där x. Så x är lika med y plus 2. Alltså byter ut x mot y plus 2. Sen fortsätter jag med att skriva bara som första ekvationen. Nu har jag fått en ekvation med bara en variabel. Här är nu y kvar. Så det är alltså ingen skillnad om det blir så att man får y kvar i den första ekvationen sen. Eller om det blir x kvar som det blev i de två andra exemplen. Och här är det att multiplicera in tvåan. Och fortsätta vidare så att man får vara reda på vad y är. Och när man sedan har tagit reda på y så kan man sätta in det i den här ekvationen. Och då kan man kalla den här ekvationen till fyran. Om det här är ettan, tvåan, trean, fyran. Så numrerar man dem sen här på sidan som nummer tre och fyra. Och då får man reda på vad x är också. Och samma restuppgiften. Så början är krånglig men efter det är det helt vanlig ekvationslösning. Och uppgifterna blir långa. Samma med den här uppgiften. Om du inte hängde med hur du ska göra så kan jag förklara den skilt på lektionen.